Frida Bergh och Anders Ankan Johansson. Jag kan inte lova dig ett liv i sus och dus, men ett litet radhus ska vi ha och en liten tomt där till. Just att veta vad man vill. Ett litet hus med träd, en egen täppa med potatis och dill. Vi köper billig fil så vi kan köpa fil. Man blir ändå bara feta mat. Jag får ta vikariat, Greta, så ska vi ha. Knäck, förkyl och sval och frys. När det gäller sex och erotik, frågan om vi ska ha barn beror på analys utav statens skattepolitik. Ska vi ha det, Greta? Det är tryggast att veta. Frida.